Ja, men hur som helst, du skulle inte haft något kul på den här tjejmiddagen i alla fall. Nej, men ha så kul då. Ja, det är liksom bara tjejer i den här fall och vi gör tjejgrejer. Vilka är det som kommer? Det är Birgitte och Mia, och så har Mia med sig någon kompis som heter Susanne som jag aldrig har träffat. Har du aldrig träffat henne? Nej, fast det gör ingenting, för hon ska vara jättegullig. Och sen så ska hon vara urbra på att dansa, så hon ska lära oss någon ny dans. Lägg av, ska ni dansa? Men jag sa att du inte skulle tycka att det här var något kul. Du gillar ju inte ens att dansa. Men du, den här Susanne, du vet alltså inte ens om hur hon ser ut? Nej. Nej. Okej då. Hej då. Är det säkert att du inte är sur då? Nej, det är jättebra. Kör bara. Hej då. Vi kan spara lite pizza till dig, Nicke. Nu kommer mina tjejkompisar. Kom in. Hej. Det är jag som är dans, Susanne. Du måste vara Nilla. Ja. Dans, Susanne. Hej. Var är Mia och Birgitta? Ja, de kommer väl. Men gud, vad mysigt du har här. Va? Ja. Bor du här alldeles själv? Nej, jag bor inte här. Det här är min och min brorsas vind. Du har en brorsa. Är han snygg? Ja, vet väl inte jag heller. Han är min brorsa. Han är säkert superduper snygg. Var är han någonstans? Men hallå, det här är en tjejmiddag. Inga killar. Jag vet, raring. Hoppa lite hopprep här på stället bara. Vad heter han för någonting? Vad han heter? Han heter Nicke. Nicke? Vilket underbart namn. Det säger liksom allting. Nicke. Nu vet vi. Va? Nej, men stopp! Ska vi inte vänta på Mia och Birgitte? Nej, usch, de är så tråkiga. Nej, det hade varit mycket roligare om din supersnygga brorsa Nicke hade varit här. Vilken god tisra! Det var riktigt god. Vad är detta för en rolig liten burk? Va? Det är Nicke som håller på att larva sig med sin slangbälla. Ska vi köra en match? Va? Tycker du att sånt är kul? Ja, superduper roligt. Men du, Susanne, Mia säger att du är jättebra på att dansa. Hon snackar i nattmössan. Jag är mycket bättre på sånt här. Kom, nu kör vi. Nu ska vi se. Träff! Träff! Så, då var det din tur. Ska jag? Men du, jag vet! Kan inte du lära mig de där coola stegen? Va, Mia sa att du är jättebra på att dansa. Jag som inte kan dansa. Va, snälla, kan inte du lära mig den där nya dansen? Okej. Bra! Vänta, jag ska sätta på musiken. Okej? Okay. Ja. Är du beredd? Ja! Så! Och så upp med benet! Och så! Go! Nej, alltså Nicke tycker inte om att man håller på och leker med hans grejer. Jo, men det här är säkert inget emot att jag tar det i den här lilla saken. Men nej, har jag sagt! Lilla gumman, nu ska vi inte hålla på sur i rura när dansusam är här. Uppdrag! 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 Hallå! Titta! Hur kan du känna till det? Alltså, de enda som känner till uppdraget, det är jag och Nicke. Ja, uppdrag. För det har inte jag sagt. Jag sa tuppdrag, sa jag. Tupplur. Tupplur. Det sa jag att jag skulle gå och ta. Vad jag blev trött. Nu ska jag ta en tupplur. Dansusan ska ta en liten tupplur här. Nu sover jag nästan redan. Nej, men, det här är ju inget uppdrag. Det är ett brev till mig. Hej Nilla. Vi kan tyvärr inte komma på din tjejmiddag för vi har fått influensan. Hälsningar Birgitte och Mia. Attans,
P.S. Susanne kan tyvärr inte heller komma, för hon har brutit benet. Aj, nu fick jag väldigt ont i benet. Ja, om man skulle ta och be sig hemåt, kanske. Springa iväg en smula, alltså, väldigt ont i benet, förstår lilla Nilla. Du, Susanne? Ja? Du glömde visst något. Jaha, vad då för någonting? Hoppsan. Oj. Vad du ser rolig ut, Nicke. Ja, vadå? Jag fick ju inte vara här för dig ju. Nej, kom nu så äter vi, hörru. Kom, vi äter, sa jag. Är du säkert? Ja. Får jag äta? Ja, det är min bestämda och jag bestämmer att nu äter vi. Mm, vad bra. Vad är det för ljud? Ande. Jag låter så bra.